stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i V64 inledningen. Snabb invändigt ett Secret Mission. Här kommer två Victor Rush. Två Victor Rush till ledningen utmanade av fyra Waffle. Längre ut nummer 6 Gomez. Nummer 4 Waffle på väg att ta över ledningen från två Victor Rush när vi strax ska ur den första svängen. Med nummer 4 Waffle i ledningen. Där bakom följer på innerspår 2 Victor Rush. Vi närmar oss första 500 metrarna. Dit 4 Waffle kommer till på kilometertiden 12,2. Först i andra spår 6 Gomez via tredje nummer 7 Hakon von Haithabo, favoriten som nu landar först i andra spår inför slutrundan. Längre ner i andra spår tredje utvändigt 5 Rex Lane, fjärde utvändigt 8 Uccello Jet. Som trea på innen ett Secret Mission följde bakom i fjärde invändigt av 9 Kiss Me KTJ. Sist på innerspår där avslutar 3 Ernst Hugo. Nummer 4 Waffle leder när vi går ut på den sista bortre med 7 Hakon von Haithabo på utsidan. Attack i tredje, galopperar nu nummer 5 Rex Lane, passering 1000 meter på 13,1. Via tredje spår avancerar nummer 8 Uccello Jet som kommer upp snett utvändigt om tätduo när vi har dem in i slutsvängen mindre än 500 meter kvar. Det är nummer 4 Waffle som leder, 7 Hakon von Haithabo på utsidan i tredje spår 8 Uccello Jet. Nummer 4, Waffle leder med 300 meter kvar. Pressad av utvändiga 7 Hakon von Haithabo som bakom sig nu har 8 Uccello Jet. Inför upplopp med 4 Waffle i ledningen, 7 Hakon von Haithabo i andra spår som ser ut att koppla ett litet grepp med 100 meter kvar. Grepp för nummer 7, Hakon von Haithabo som går undan när den sista biten för Robert Berg mot mål. Hakon von Haithabo. Resultat, lopp 4, V64-1, Sankt Jörgen Parks lopp. Här segrade nummer 7, Hakon von Haithabo, Robert Berg. 2 blev 4, Waffle, Johan Untersteiner, 3 nummer 2, Victor Rush, Peter Ingves. Ordningsföljd 7-4-2. Segrande Hakon von Haithabo är uppfödd i Tyskland, ägd av Björn Jansson och Bengt Olsson, tränad och körd av Åbys Robert Berg. Välsar kretsen kring Hakon von Haithabo. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Ner dit, varsågoda. Vi har Joel från Sankt Jörgen Parke. Vad säger du om det här travloppet? Vad säkert. Vad gör ni på Sankt Jörgen Park? Vad jag gör eller vad vi gör? Vad ni gör? Vi har ju allt ifrån, man kan tänka sig, det är hotell, konferens, spa, sport och golfklubb. Varför är ni bäst på det ni gör? För att vi tror på kvalitet. Vi kanske inte har stora bredden att erbjuda så många anläggningar, så då har vi en anläggning som gör riktigt bra istället. Kul att ni är här. Men tack så mycket. Sankt Jörgen Parks lopp alltså. Hakon von Haithabo, 13,1
13:e segern i den 31:e starten. Varför gillar den här resten att vinna? Ja, en del är född med det och han har visat det där liksom hela tiden. Lite trögare förut än nu, men ändå vet han att när det är dags för mållinjen är, vill han komma förbi. Hur kände du det 500 kvar då? Det känns bra. Han är lite sådär småtrög, men jag sa till han en gång 550 kvar och då fick jag bra kontakt med han och då kände jag att då väntar vi in på upploppet sen. Passar ni två bra ihop? Han har ju visat att han vinner med mer kuskar, men han har ett sätt som jag brukar vilja ha dem, att segstark och kika till på upploppet. Det är väl lite grann så jag styr dem själv i träningen, så att kanske därför då, men vinnarhästar är ju väldigt komplett i sig själv. Vad gör han i framtiden? Ja, det var nog sista starten nu, vintervila och dyker upp i mars-april igen sen då. Det är väl så jag tänkte i stora drag nu. Vad har han att hämta? Nej, men han kommer fortsätta utvecklas bra. Jag tycker att det är saker som är med en häst som håller på en hel säsong. Det kommer aldrig ifrån liksom. Det kommer lite förkylningar, det är lite virusar i varning, det är något tjockt ben. Jag menar, det är någonting som händer under vardagen och får han 3, 4, 5, 6 dagar på sig så är han bra igen och inte tappar någon form heller, utan en väldigt bra lägsta nivå, så att han har den extra kvalitet som behövs för att utvecklas, så det ser väldigt spännande ut för nästa år. Grattis! Tack! Och vi har en ägare som heter Bengt här. Du är varje vecka känns det och vinner travlopp. Ja, nu får du med det här när det är norr häst. Vad känner du för Hakon idag då? Ja, han var jättebra. Är du kär i hästen? Nej, det är min fru som säger. Vi kan ta fram frun Sofia lite här. Vad säger du om Bengts hästar och hans hästintresse? Ja, det var väldigt mycket. Han är så glad att du kan aldrig gåna. Hur är han när det inte går så bra för hästarna? Blir han lite sur då? Ja, han blir ledsen. Han blir ledsen? Ja, det blir han. Hur är det för dig då att titta på när Bengts hästar springer? Jo, men det är jätteroligt, tänker jag. Vad tänkte du när han sa att nu har jag köpt en till häst? Ja, det är både bra och inte bra. Vad är det bästa med att äga travhästar? Det bästa är att vara med och de vinner. Och han älskar hästar, så det är hans intresse. Älskar han hästarna mer än han älskar dig, tror du? Ja, det tror jag. Det tror du? Ja, det vet jag. Nej, jag tror det är lika. Vi är lika, både hästar och jag. Så jag tror att han är kär både mig och hästar. Och idag har ni många fans här från Grolleklubben som är med och hejar på er. Ja, och vi är så glada att den vann. Det förstår jag. Stort grattis. Tack. Sofia säger det. Hon är alltså tillsammans med Bengt Olsson från Körn som äger Hakon von Haitabo. Ihop med Björn Jansson från Körn och de har många fans här ikväll. Hästens 13:e seger i den 31:a starten alltså. Det är den OB-häst som har vunnit flest lopp i år. Inte illa. Hakon von Haitabo, Sankt Jörgen Parks lopp. Segreflering, lopp 4, V64-1. Det var Sankt Jörgen Parks lopp och här kommer vinnaren nummer 7, Hakon von Haitabo. Ägd av Björn Jansson tillsammans med Bengt Olsson, tränad och körd av Robert Berg.